God morgon på er och vad kul att ni tittar in fast solen skiner. I alla fall gör den här hos oss. Nu vet ju inte jag om ni tittar när det är morgon eller kväll eller när ni tittar. Men här är det en fin morgon i alla fall. Här hemma så har det varit gräsklippning. Det har varit rensning av rabatter. Det är lite pyssel hemma med. Ibland så måste man ju göra det. Man kan inte bara vara ute och roa sig. Även om det suger redan att åka. Men vi ska tjås lite. Alltså, så säger man här i Norrland. Jag vet inte I Västerbotten i alla fall. Tjås. Alltså, vi ska ta det lite lugnt. Vi ska lugna ner oss lite. Och David och jag har ju varit ute på en liten roadtrip på ett par veckor. Är hemma igen. Och den här filmen kommer att handla om en liten vandring vi gjorde i Lysekil och Klädesholmen. Så häng med på den så får ni se. Kanske något för er också att göra en vacker dag. Ja, nu är det dags för en liten utflykt. Vi ska åka ner till Lysekil och där ska vi gå en liten vandring där vid havet som vad jag har förstått ska vara ganska nylagd. Så ni får hänga med oss. Jag går utan mössa, men det får jag göra. Ska vi gå där eller här nere? Nej, du får prata, det gör ingenting. För jag kan ta bort det sen, vet du. Jo. Men här är i alla fall Lysekils småbåtshamn. Ja. En av dem. Och det är väldigt fina miljöer här. Med kala, härliga klippor. Ja, det är granit fantastiskt fint. Och alla små hus. Och småningom kommer vi till en strandpromenad här som de har byggt som vi ska titta på idag. Och den är, det är ideella grupper av jobbare som har gjort det. Okej. Men vi är inte riktigt framme där än. Nej. Otroligt vackert. Det här är alltså en ny väg nu, Maj-Li. Eller? Jag kan inte säga riktigt om det kanske är 3-4 år sedan. De har gjort etapper för varje år nu, Ja. de senaste åren. Vad jag fattar så har det en ny del som har invigts i år. 2020 gjorde de här Jag då. tittar, Lysekils vänner. Och jag tror det är mest karar i den Lysekils vänners som har jobbat i alla fall. Och tanken är ju här då att man ska kunna köra både med rullstol och med barnvagn och att det ska vara gåvänligt. Jag träffade en gång ett par där en körde permobil och en gick med rullator och så for de och satt sig och fika, vet du. Ja, helt Ja, fantastiskt. det var åka hit nästan varje dag, sa de. Ja. Ja, men jättefin, ni ser här. Vilken. Det är nästan som vid Storsjön.
Vi trodde vi tappade bort det nästan. Nej. Vi måste vänta på oss. Ja, nu väntar vi på er. Ramlade du där borta, David? Ja, det var djupare än jag trodde. Jag var smultron där. Jaha, du gjorde det? Du ramlade? Nej, ja. Det blev ett för högre steg än du tänkte. Ja, det var djupare än jag trodde. Aha. Var det gott med smultronen? Smultron var, ja, de var goda. Oh! Jag tyckte de var så nära varann. Ja, nu har vi kommit till den äldsta delen av Lysekil som kallas Gamlestan. Och den byggdes upp under 1500-talet och fortsatte att växa under 1700- och 1800-talet. Och det var ju då när det var de stora sillfångsterna, den perioden när det fanns mycket sill. Och det var alltså fiskare som bodde ute på öarna som upptäckte att det fanns fördelar att bo på fastlandet, så att man rev sina hus, tog med sig sitt virke och så byggde man upp husen här. Det är därför alla hus ser väldigt olika ut, och precis som i många andra gamla stadsdelar så finns det många sidor som absolut inte är raka, eller man kan se det på de här husen att de är väldigt originella och väldigt olika. När Lysekil blev en köping 1836, då var det här de enda husen som fanns. Men då var det ju så att det fanns de som hade lite mer pengar, det var skeppare och handlare. Då valde de att bygga sina hus längs Kungsgatan och den stora gatan. Om ni kommer till Lysekil så missa inte Gamlestan, en väldigt charmig och fin stadsdel. Ja, så är det dags att åka vidare. Ja, det har gått några dagar nu och vi har varit på besök hos goda vänner här. Stopp! Goda vänner sa jag. De vet ju hur det ser ut hemma hos oss. Ja, som om inte vi hade nog med grejer hemma. Så har vi något mer. Och Kjell något mindre. Är vänskap verkligen att dela med sig av något sånt här? Ja, David och Kjell tycker det i alla fall. Nu är vi på väg om 2 mot kilometer. Tjörn. Kör av färjan. Det är alltid lite utlandskänsla när man hamnar på en färja tycker jag. Men det är för att vi mest åker färjor när vi är utomlands. Alltså vädret har varit sådär, eller hur David? Ja, man har knappt kunnat sitta ute. Man har fått sitta inne. Ja. Det är alltså några kaffe ute, annars har vi fått hålla till. Men vilket fasligt tjat om kaffe hela tiden. Första dagen var vi också på en utflykt och det har ni ju redan sett. Om ni nu har tittat på hela filmen. Alltså vi har väl åkt här förut. Vi har åkt över den där bron. Ja. Jag vet inte om jag kommer den här vägen eller om det kommer en annan väg. Nej. Det kanske det gör. Det är ju tur att man filmar lite grann eftersom man ändå inte kommer ihåg vad man har åkt, eller hur? Ska vi över där nu på den bron eller? Ja.
Är det här som kallas klossar? Det är väl inget märkligt. Det har vi aldrig haft förut. Men idag ska vi ha det. Kolla här. Vi har fått en ny kompis som följer med oss. Så vi kan nästan inte gå ens. Han har suttit och vaktat här utanför bilen, säger våra kompisar som bor i huset. God morgon från Tjörn. Skulle bara visa er att vi har fått en alldeles förträffligt fin bricka att ha våra mackor på. Och nu äter vi frukost här i bilen. Jag tänkte att det kanske är lite lugnt för David att inte ha alla de här tjattrande damerna en hel dag. Men ser ni, han till och med ler lite, så han har klarat det här ganska bra. Det är lugnt. Det är lugnt. Ja, idag är det en ny dag och vi ska göra en liten utflykt här på Tjörn. Vi ska åka till Klädesholmen, har vi bestämt. Eller egentligen inte vi, men de vi hälsar på. Får vi se om vi hamnar där. Vi vet inte riktigt än, men så är det planerat i alla fall. Och jag ska filma lite så får ni hänga med dit. David trivdes som fisken i vattnet, faktiskt. Vänta ska ni få se och höra. Han till och med guidade oss. Sillmuseet ligger här på höger sida och dit ska vi gå sen. Det är där det kommer att hända. Sillmuseet och privat guide. Klädesholmen är alltså ett gammalt fiskeläge och det finns omnämnt redan 1594. Men det har varit olika perioder. Man tror att det har varit 10 olika perioder där det har funnits sill. Sillbeståndet har minskat och det har kommit tillbaka. Sen så blev det en period när det fanns ingen sill och människor levde verkligen i armod och fattigdom här. Sen vände det 1860 och från den perioden så visar det här museet lite hur det gick till och vilka redskap och så vidare man använde. Man visar också en del hur man bodde och levde. Och för oss då som var här på besök så blev det lite speciellt för att vi fick en egen liten guide som kunde berätta en del om hur det gick till. Och den guiden, han har bott som barn i Marstrand. Det är David och en kvinna född 1909. David har lånat ut sin mobil till henne. Jag tror inte att hon vet vad det var. Jag undrar vad han googlar på. Hur ser fiskebeståndet ut idag?
Vad var det jag skulle säga? Ja, vad gjorde du här? Du pratade om lönen för nu arbetare. Ja, det var 7 kronor. Och vi jobbade på ackord. Och vi låg runt 10 kronor. Och jag var 15 år. Det var jättebra betalt alltså. Jaha. Men vad gjorde du då? Rensa. Sill. Och sill. 1, 2 och 3 fanns det storlek. Och 3 var minst. Ettorna Det var många timmar också, det var ju långa arbetspass. Har du berättat? Ja. En gång så sa jag, nu går jag hem. Klockan 4, jag hade ju jobbat från 7. Sa till chefen, klockan 4 går jag hem. Jag gör det, då behöver du inte komma tillbaka, sa han. Nästa dag. Ja, säkert. Men jag gick hem i alla fall, va. Så att det är min person, alltså jag gör som jag... Har jag sagt någonting, då gör jag så, va. Ja. Men vad hände sen nästa dag? Ja, då ringde han och ångrade sig. Nej, men det var ju liksom att vi skulle jobba tills bilen var lastad och klar. Så att, och det var vid 6-tiden. Och sen gick den till Göteborg då. Och auktion där. Eller att den skickades vidare därifrån. Så vi hade maskiner som man stod så här. Här låg sillen på ett stort bord som lutade lite neråt. Och så tog man sillen där och så la man den där och så gjorde man så här. Man stod så här, man behövde inte titta. Så här stod man. Och i den här farten, alltså de tog väl en i sekunden ungefär, den maskinen tror jag. Så att man stod så här. Och det gäller att lägga sillen med svansen ditåt och så med buken framåt. För då tippar den ner och så skalade den av buken. Och huvudet skars ju där när man gjorde så. Och så när det kom fram dit så skars svansen där och huvudet där. Och sen var det skära av buken och sen så tog en benet till sist. Och så var det filéer då? Då var det en färdig filé och så satt det 1 eller 2 personer. Nej, det räckte nog med en kanske. Längst där nere när det tog slut, bandet tog slut. Och packade i 5 kilos lådor. Ja? Nej, vi packade i trälådor, alltså en 5 kilos sådana där lådor? Typ sådana här lådor? Nej, 5 kilo, sådana här små. Okej. Och då var det vissa spikade ihop de här smålådorna hemma i källaren, så att de gjorde det. Och så packade de på en stor vagn och så körde de ner det till hamnen där. Ja. Tack för det! Visa något som kändes positivt nu när vi letar efter ett ställe att dricka kaffe.
Men vi gav oss inte. Här är Lottas bak- och form surdegsbageri. De har vad vi har förstått vunnit något SM i surdegsbröd. Och jag ska ta reda på lite mer om det. Men fantastiskt goda mackor, surdegsbullar med kardemumma. Aldrig ätit förut, jättegott. Så det kan vi rekommendera om ni åker hit till Klädesholmen, som det heter. Jättefint ställe. Fanns faktiskt inte heller några andra ställen att fika på här. Så att, ja, testa det. Jag förstår att de är också lite kända för sin surdegspizza. Vilket vi inte smakar, men den såg väldigt läcker ut. Ja, då lämnar vi den här fantastiska idyllen och åker inåt landet igen. Toppen roligt att ni har velat följa med oss och vi hoppas att ni fortsätter. Så ge gärna en tumme upp och framförallt kommentera, det tycker vi är kul. Och vill ni så varsågod och prenumerera, det kostar ingenting. Det där skräpet som David och Kjell lastade upp på taket, var det har hamnat, ifall ni möjligtvis skulle undra. David, berätta nu. Det här är en eminent maskin, en bänkborrmaskin. Okej. Som jag länge ofta har saknat. Oj, det visste jag inte. Oj. Kan man sakna något i det här garaget? Ja, tydligen. Och det var ju något år sedan så hjälpte jag Kjell med, han sa att den inte gick. Och då var det en kondensator som hade flugit i luften. Så jag ordnade en sån, men jag var inte med då. Han kopplade in den, men den gick inte ändå. Och det kan jag förstå, för att motorn hade brunnit på den. Så att... Det var ju inte kul. Ja, motorn sitter där bak här. Och jag har tagit bort den. Och så har jag satt dit en väldigt speciell motor. Den går på batteri, 12 volt här. Okej. Och den kommer från, ja, jag har ju delar i garaget. Och jag har ju mest bara VV-bussdelar. Så det är kylfläkten till bussen alltså. Som jag hade ett par liggande. Så nu har jag precis fått till den och lite skrammel. Oj! Men Den går! Det är ju lite, ja den går. Jag skulle vilja ha lite varvtalsstyrning på den och det är möjligt att om jag får tag på någon sån. Men nu kommer den att funka i alla fall. Den fungerar, ja den fungerar. Den fungerar. Ja. Och ni som nu inte förstod vad han sa så är ni faktiskt inte ensamma. Men Det ni, var väl klart. Ja, det är klart för den som förstår. Men ni som förstår det här, ni förstår det här. Så att du är ganska glad idag nu alltså. Jag är alltid glad. Jag är lite extra glad idag för det är ett antal timmar du har tillbringat här i garaget sedan vi kom hem. Här sätter man in borren. Och så.
Så, Okej. nu kan vi prova. Ska David testa den här så ni får Nu se? måste man hissa upp den här. Ska vi se. Oj, där skulle man ha haft öronskydd. Ja, Får se nu då, vad blev det det där? vart det. Men borren var väl inte Ja, men det blev ett litet... ett litet hål, Hål. början på ett hål. Ja. Så att den fungerar. Ja, så det var värt att dra med det där på taket hem, förstår jag. Ja. Det var ju inget jobb, det Nej. låg ju bara där. Så det är bra med vänner ibland alltså. Ja. Ja, bra. Tack för att du demonstrerade. Nu är vi lugna allihopa. Både jag och tittarna ska jag tro. Ja, ni ser ju att våra intressen är ju lite olika, men vi har det bra ändå. Eller kanske just på grund av det. Så hoppas att ni hänger med till nästa film också. Så får vi se vad som händer då. Ha det så bra och hej med er!